God morgon allihopa och välkommen till en ny vlogg. Idag är det 21 maj 2022, klockan är 10:30. Ja, jag tänkte att ni skulle få hänga med på den här helgen. Nu idag så ska jag först och lämna tillbaka en studentklänning. Eller jag ska testa dem nu en sista gång och sen lämnar jag tillbaka den ena. Och sen så ska jag på jobb. Från klockan 12 till klockan 7. Och sen efter jobb direkt så ska jag far till Josefin. För hon har ordnat en sån här drinkkväll med några tjejer. Så att det blir riktigt kul. Och sen ska vi direkt efter ut på baren. Ja, så då går jag dit direkt från jobbet. Så därför så ska jag fixa mig nu före. För jag hinner inte liksom efter jobb. Och sen på söndag så ska jag far till Jeppis direkt när jag vaknar. Och sen på måndag så har jag studentfotografering i Jeppis. Som sent på kvällen då i solnedgången. Så att ja, jag tänkte att ni ska få hänga med på det här. Men först så tänker jag att jag kan testa klänningarna. Så får ni se. Okej, så här ser första klänningen ut. Ja, det är den här jag hade alltså tänkt att lämna tillbaka. Och så här ser den ut i ryggen. Alltså den är ju jättefin. Men i DK, det är någonting med den som gör att jag känner mig liten typ. Och så här ser den här klänningen ut. Alltså det är den här jag typ lite mer vill ha för att jag känner att jag blir lite äldre typ. Eller, I don't know. Och den här har också ryggen. Fast visst, den är ju som inte lika fin på det sättet. Den är ju mer simpel. Okej, så där, nu har jag sprutat värmeskyddsspray. Ja, jag tänkte först att jag skulle kanske ta den här tröjan till baren. Men vi får se. Men jag lägger den bara på den. Det här gick ju helt åt helvete. Okej, så här ser det ut med klänningen på. Här med den här. Okej, det blir nog typ kind of den här. För den andra, den är skitfin. Men, alltså om den skulle vara lång så skulle det kunna vara en bröllopsklänning. Okej, sådär. Nu är jag på jobbet här. Okej, nu är jag Jeppis. Det är måndag, men jag filmar inte någonting när vi får till baren. För allt gick så snabbt och sådär. Men ja, sen igår så duschade jag, packade och så får jag hit. Så var jag här hela gårdagen, vi åt asiatisk mat, vårrulla och sånt. Och ja, nu är klockan 4, klockan 22. Alltså jag ska fara dit till 22, men hon sa väl typ 22:10 så ska jag vara vid Feboda. Men jag ska locka håret nu, klockan är 3:30 då. För att lockarna ska liksom hinna falla ner lite och bli ännu finare. Ja. Mirko har liksom sett pohjalliset ännu. Yes, och fotografen ska ta med en blombukett, så det är nice. Kai, se pystyy itekin, joo. No, vittu. Okay, so this was all some sort of test. When? Turned only to our most exclusive members. So what really made you change your mind? Okej, det här får bli dagens outfit. Okej, guys. Jag är färdig fixad. Ja. Så har vi klänningen här. Och nu är vi här vid Feboda. Klockan är 22:05. Sådär ja. Ooh. We're back in the car. Oj, se satan. Ser blont ut nu. Den var lite liten. Det var ju synd att jag inte ordnade filma någonting där. Orken. Ja, han tänkte inte på det. Men nu ska vi äta hot dogs. Ja. Okej, sådär, nu är klockan 5. Men ja, jag får hem klockan 8, cirka då Jona
kontor och så hade jag jobb från klockan 10 till klockan 5. Sen nu efter jobbet så får jag direkt till Lidl, köpt mat och sen var jag via butiken, hämtade ut ett paket och nu har jag fått pafflor. Ja, ni ser, det blev inte så lite shopping här, som massa mat. Yep. Men så nu ska jag hem, laga tacos, börja hålla på i trädgården och sånt. Och imorgon har jag ett skift från klockan 11:30 till klockan 9:30. Så det blir mycket och jag ska liksom nu hjälpa till studenten ut på gården och sånt där. Så typ ta bort ogräs och sånt. Men jag tänker att jag ska avsluta den här vloggen nu. Sorry för att den har blivit så skit. Jag vloggar som inte nu när vi får och festa och jag vloggar som inte när vi fotograferar. No, no can do. Men hoppas ni gillar den här videon. Min nästa vlogg blir troligtvis studenten. Eller det blir min nästa vlogg. Så ja, men ni får ha det så jättebra så syns vi.